Hallå där, Donken Lovers. Idag är det söndag den 24 april. Och jag befinner mig på McDonald's i Värnamo längs E4:an. Ute på långresa, varit nere i Skåne. Jag vill inte gå in på McDonald's-restaurangen. Det är fullt ös där inne med barnfamiljer och de spelar musik från Spotify. Man får en huvudvärk om man går in där och äter. Så då passar jag på att äta i bilen istället. Och då har vi lite ketchup som jag har hämtat. Två koppar med ketchup. Och jag har beställt i appen. Nu för tiden beställer jag och betalar McDonald's-maten i appen. Och det är då en dubbel cheeseburgare och company med pommes frites, Coca-Cola. Så ska det vara chili cheese tops också. 5 kronor rabatt. Ta en titt i påsen. Pommes fritesen. Så tar vi lite ketchup. Det här är så kallade chili cheese dip. Så där ser de ut. Jaha, med chili och ost i. Mm. Det här är dubbel cheeseburgaren. $55. Cheeseburgare, pommes frites, chili cheese tops och Coca-Cola. McDonald's i Värnamo längs E4:an.